Jag heter Åsa Westlund och jag är riksdagsledamot för Socialdemokraterna och också ordförande i riksdagens finansutskott. För några år sedan så sa moderatledaren som då var statsminister att industrin i Sverige var basically gone, alltså i princip borta. Och väldigt många av våra medlemmar i Socialdemokraterna som själva jobbar i industrin blev förstås väldigt upprörda över detta. Och jag också. Därför att industrin är Sverige och industrin är helt nödvändig för att vi ska klara jobben men också välfärd och klimatomställning framöver. Många av de industrier som vi har i Sverige står för mycket utsläpp för de tillverkar saker som ja, vi alla använder men det krävs mycket energi och ofta fossil energi för att tillverka de här sakerna. Och länge så upplevde jag det som att man också kanske ledningen för de här företagen kände att ja, men det här med klimatet är väldigt svårt, vi kommer inte kunna ställa om. Men numera så upplever jag en helt annan attityd och det beror kanske både på grund av att vi politiskt har ställt ökade krav på att man måste ställa om. Annars så riskerar man att få betala helt enkelt. Men också på att vi har startat ett bredare samarbete mellan stat och näringsliv för att tillsammans ta oss an de här utmaningarna. Och jag tycker det är fantastiskt att se det omställningsarbete som nu pågår. Vi står just nu i Stockholmsregionen och här investerar stora lastbiltillverkaren många miljoner i ny teknik. Vi har satsningen på batterier i Sverige och vi har också delar av statens pengar som går till ett industrikliv tillsammans med till exempel SSAB och LKAB, stora statliga företag, Vattenfall, som ska se till att vi kan i framtiden tillverka stål utan kol. Och nu senast kom också LKAB med presenterade sitt förslag på hur de ska minska sina klimatutsläpp. Den minskningen skulle innebära motsvara 3,5 års bilkörning totala utsläpp i Sverige. Så det är enormt smarta grejer som vi kan göra tillsammans. Och dessutom så är det ju kanske det bästa av allt med det här att vi också ser till att vår industri blir konkurrenskraftig och kan konkurrera med den bästa klimatprodukterna men också den nyaste tekniken. Och på det sättet så trycker vi också jobben i Sverige och därmed också pengar till välfärden.